Hej, Oskar Lingefelt heter jag, bor här i Malmö. Jag har en fråga till Sveriges politiker. Pensionärerna har jag märkt får det sämre och sämre för varje år så länge jag kan minnas. Det som oroar mig lite är det att hur kommer jag få det när jag själv är pensionär? Idag är jag knappt 26 år gammal, det är ganska länge till. Men min fråga till er är, vad gör ni för åtgärder idag för att säkra min välfärd när jag själv är lika gammal som mina mor och farföräldrar idag? Ja, det här med pensionen, Stefan Attefall, Kristdemokraterna och Mats Pertoft, Miljöpartiet. Vad säger ni? Alltså, pensionssystemet gjorde vi om för ett antal år sedan. Det är en fempartiöverenskommelse mellan Alliansens partier och Socialdemokraterna. Och det bygger på att det man jobbar ihop, det får man också ut i pension. Det finns en mycket tydlig koppling mellan hur mycket man arbetar och hur mycket man får i pension. Det är ett pensionssystem som håller över tid, mycket bättre än det gamla ATP-systemet. Och det följer ekonomin. Så därför kan Oskar vara ganska trygg. Han kommer att få en rimlig pension från det statliga pensionssystemet. Men däremot så kanske inte han tycker att den räcker. Så han måste själv spara eller skaffa egna kompletterande försäkringar. Men det statliga pensionssystemet, det kommer att hålla över tid tack vare den nya konstruktionen. Och det ser vi idag när våra äldre upplever att det har blivit lite nedåt i pensionen för att finanskrisen kom. Därför att vi har ett system nu som gör att när ekonomin går bra, då ökar pensionen snabbare än det gamla pensionssystemet. Men när ekonomin går dåligt, ja, då går det sämre än det gamla pensionssystemet. Och det är för att det ska följa samhällsekonomin över tid också. Så hur svarar du på det? Ja, alltså, jag håller faktiskt med Stefan i den beskrivningen. Jag kan lägga till en annan bit. Min son, ni var ju emot pensionssystemet. Vi satt inte i riksdagen den gången när ni gjorde uppgörelsen. Och jag fick en speciell annan vinkel på det här för något år sedan när min son gifte sig med en japansk tjej. Och hon berättade för mig hur i Japan är det så att ungdomarna har tappat total tillit till pensionssystemet, för där har staten slarvat bort miljarder. Och Sverige räknas ju ändå som en av de trygga, det svenska pensionssystemet räknas som en av de säkraste i världen. Så det ska vi vara stolta över. Sen är det att man måste lägga till egna privata pensioner så att säga, för att kanske få den välfärd man vill ha på ålderns höst. Sen har vi den diskussionen som är nu i valrörelsen. Det är ju något annat egentligen. Det handlar inte om själva pensionssystemet, utan mer vad har hänt med pensionärerna när alliansregeringen har genomfört jobbskatteavdraget. Man har sänkt skatten för de som arbetar. Och man har inte tagit hänsyn till det som vi rödgröna menar är en orättvisa. Det menar att pension är uppskjuten lön. Pension är också lön. Och då borde man också sänka skatten på pensionerna. Där har vi rödgröna ju avsatt pengar om vi vinner valet med både för 2011 och 2012 har avsatt 2,5 miljard för att sänka skatten på pensionerna. För att vi menar att det här är uppskjuten lön. Om man sänker skatt på lön på arbete ska man också sänka skatten på pensionerna. Men det är ju så att det här pensionssystemet vi har tagit nu, det röstade Miljöpartiet emot när vi tog det i riksdagen. För ni var med när vi tog de sista besluten. Men det är faktiskt system som bygger på att vi får in människor i arbete. Så att utan att människor kommer i arbete, då klarar vi inte av att ha en bra pension i framtiden. För att jobbar vi inte och skapar arbete, ja, då blir också den statliga pensionens utfall sämre. Men systemet kommer att hålla ihop, det kommer att göra. Men sen skatten pensionerna, den har vi sänkt den här regeringen i två omgångar. Vi har lovat ett skarpt skattesänkningsförslag för 2011. Det har vi levererat. Och det oppositionen hade chansen under 12 år att leverera skattesänkning för våra pensionärer. De gjorde inte det. Och det är framförallt de pensionärer som har lägsta inkomsterna som har fått en skattesänkning. Den största tyngdpunkten ligger där. Det tycker vi är bra, därför att vi behöver hjälpa de som har det sämst ställt. Men det var inte sämre, det har inte blivit sämre nu, eller det har inte bättre för varje kull av pensionärer som kommer in i systemet så faktiskt är ekonomin bättre för dem. Så att generellt sett så är pensionärerna mer välmående än tidigare, men det finns stora skillnader inom gruppen, kom ihåg det. Och det finns fortfarande många fattigpensionärer i Sverige, det är de vi måste hjälpa speciellt. Kanske också genom höjt bostadsbidrag och sådana saker som vi rödgröna vill ha. Men alltså det som vi i rödgröna sidan speciellt angriper regeringen för, det är ju det här med att vi menar att det är en orättvisa.
man sänker skatten på arbete ska man samtidigt sänka skatten på pension lika mycket. För pension är uppskjuten arbete. Det är en principiell sak. Jag håller med om pensionerna är beroende av att folk är i arbete. Men det ändrar ju inte att det är ju någonting jag och du avstår från vår lön för att det ska sparas till framtiden. Det är en del av lönen. Och när jag tar ut det, då ska det vara samma beskattning på pension som på arbete. Det är en rättvisefråga. Men om man tänker på det här systemet som du säger kommer att vara intakt liksom, även senare. Men finns det någonting, jag bara tänker på Oskars fråga här. Liksom, han frågar, vad gör ni idag för att hans pension ska bli säkrad sen? Alltså, finns det någonting i det? Hotet mot pensionen, inte mot pensionssystemet, det kommer att funka. Men det är ju att pensionen blir för dålig relativt sett det önskemål man har. Därför att vi får för lite människor i arbete. Därför är jobbpolitik central. Det är därför vi inför det här jobbskatteavdraget. Det är ett välbeprövat sätt i många andra länder och via forskning att ge en stimulans till den som arbetar. Därför att då får vi fler arbetartimmar i ekonomin. Då växer också pensionerna. Därför prioriterade vi att göra ett jobbskatteavdrag och därför börjar vi med att sänka skatter för löntagare. Men sen har vi följt efter då med skattesänkningar för pensionärerna. Så att det är ju skäl till att vi har gjort den prioriteringen. Har man begränsat antal kronor i en statsbudget så måste man våga välja och våga prioritera. Då börjar det som skapar tillväxt, skapar arbete och så kommer efteråt kommer då skattesänkningar för pensionärerna. Ja, och där har vi, menar vi, där har ni fått en enorm kritik från pensionärsorganisationer för att inte respektera att deras pensioner är uppskjuten lön. Och det är ju det ni har backat på nu också. Halvt om halvt lovat att nu ska ni liksom också sänka skatten på pensionerna. Och det är ju, sen håller jag med om, det är ett tryggt system men det förutsätter att du börjar pensionsspara också ganska tidigt. Du måste ta ett annat ansvar idag för din framtid än du kanske behövde göra för 20 år sedan. Men det ser jag som positivt. Alltså det är bra att människor tar ett ansvar för sin egen framtid. Och samhället kan inte ställa upp med allting hela tiden. Men vi måste speciellt värna naturligtvis om fattigpensionärerna. Och där tror jag vi faktiskt är ganska överens om att värna om dem. Det tror jag säkert. Problemet är bara att en opposition som ofta mer pengar än man är i majoritet. Ja, jag får väl påpeka där att din egen kommentar till vår rödgröna vårbudget var att vi följde samma regler som regeringen hade tagit fram. Ja då ja, men du har önskat ganska mycket och som sagt var jobbskatteavdraget har ni godkänt i efterhand, men det var mot den det infördes. Vi har levererat skattesänkningar för pensionärerna och ni har bara krävt mer och mer, men vi har också haft en ekonomisk kris att gå igenom och hantera och där har vi skött på ett sånt sätt att Sveriges ekonomi idag är faktiskt en av Europas bästa. Alltså jag håller med om att ni har skött ekonomiska krisen bra och jag tror från Miljöpartiets sida accepterade vi jobbskatteavdraget också första två stegen från början. Det ska jag erkänna att du har rätt. Det var de andra två partierna precis. Som inte tyckte. Så att det är snarare så att S och Sosan och Vänstern har anpassat sig till våra linjer kan man väl säga på den punkten. Men fortfarande menar vi att det är viktigt att principiellt se till att pensionärerna har samma skatt och samma låga skatt som på arbete. Ja, vi är överens om den ambitionen. Tack så hemskt mycket för att ni var med och diskuterade den här pensionsfrågan. Oskar, jag hoppas att du är nöjd med det svaret. Tack Stefan Attefall, Kristdemokraterna och Mats Pertoft, Miljöpartiet. Ja, vill du ställa dina frågor? youtube.com/valet. Vi ses.